God jul allihopa och välkomna tillbaka till ljuset. Sista dagen nu, vi är uppe. Idag är det faktiskt julafton, äntligen. Ja, och de här råttorna, men nu kommer den där extra mobildatorn, den bara förstör. Ja, här har vi två julmöss. De får ni se för sista gången nu under julsommar. Två julmöss som jag ska gå ge. Och jag ska berätta att det här är faktiskt sista dagen som vi har jul på min kanal. Och nästa video blir en jul. Och sen blir det när jag ska öppna 24 luckan i chokladkalendern. Den kommer ni få se. 24 luckan, då kommer ni få se när jag öppnar. Annars kommer ni bara se när jag visar. Ja. Och då är det nästa med sista julbilden. Ja, det sista dagen med jul. Det är, det känns, nu kommer växla mobildatorn. Jag stör mig inte. Ja. Och det är sånt som spelar gymsik. Ha? Så ni inte får se så länge till. För imorgon är det inga julvideos imorgon, det är slut. Imorgon kommer det en promenadvideo med någon. Vi fick upp för Kungsmansbacken. Ja. Och då blir det sista julvideosen idag. Det är den här videon och tre till. Och sen är det slut. Idag är det julafton. Jag vill bara säga riktigt god jul. Och jag är hela julafton den 24. Äntligen är vi framme på den 24. Ja. Och då ses vi om några timmar med julafton, säger. Men nästa video blir julbil. Sen ska jag öppna chokladkalendern. Sista luckan. Sen ska jag önska er god jul med pappa. Och hoppas moster kommer här. Ja. Ja, då är det sista om jul. Kommer tre julbils till. Tre till. Och sen är det slut. Ja. Då ser jag bara Julia, Julia och Julia. Så har vi en julvideo. God jul. Hej då. Hoppas ni har bra julafton idag. God jul.